morgon allihopa och välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Det är ju inte morgon för er, men det är morgon för mig. Idag morgon och morgon, då beror det på hur man definierar det. Klockan är 2011. Bland de bästa sakerna jag vet när jag vaknar på morgonen är att gå in på Snapchat, på det här nyhetsflödet ni ser där uppe. Och så gå in på Tastemade och så kollar jag när de lagar mat. Vissa dagar brukar vara tema och idag är det tydligen glasstema. Jag vill ha mat. Nej, fy, jag är för hungrig för det här. Nu går vi och frukost. Mitt rum är lite stökigt. Här är liksom en madrass som jag aldrig längre tar ner till förrådet. För att det är så ofta som folk sover hemma hos mig som inte bor i Stockholm. Typ Jocke, Manfred, Hampus sov här en gång. Igår så var jag med Melanie och Mariette. Och så åkte vi till Lidl och så hittade jag mandelmjölk och jättefina frysta hallon. Så jag ville göra en smoothie idag. The problem is, jag vet inte vart min mixer är. Här är den. Ja. My pink blender. Och sen har jag haft en till maraton. För hon har vloggmånad nu för er som har missat. Och hon gör smoothie på morgonen. And that makes me so jelly, so I want smoothie. Today. Let's make smoothie. Om du undrar varför jag har frusen banan så här, det är för att om du någon gång har banan hemma så börjar bli dålig och du vet att fan, jag kommer inte äta den och jag måste slänga den, då kan du skära upp dem och frysa in dem. Så har du banan hemma. That's what I did. Lifehack-videos när man ska hälla så här. Alltså, man ska inte hälla med korken först, utan man ska hälla över den här kanten. Vi testar om det funkar. Jag vet inte om det var så stor skillnad. I don't know. Oj, nu tog jag nog för mycket. Whoops! Det ser ut som sorbet. Det var god. Jag vill ha en sån där smoothie mixer som alla andra har. Där man bara mixar i en mugg. Och sen kan man bara ta muggen och dricka direkt. Oj! Jag måste lägga in det här i frysen igen. Det här sinar ju. Satana. Men det var gott. Jag kom på en sak som jag faktiskt vill göra. Och det är att göra en get ready with me. För att det är lite saker som jag skulle vilja prata om. Och jag måste sminka mig. Eller jag måste inte sminka mig. Men jag känner för att sminka mig idag. För det var jättelänge sedan jag sminkade mig. Så jag tänkte jag filmar en get ready with me. Som antagligen kommer att komma upp idag när jag filmar den här videon. För att den här vloggen kommer nog komma upp en vecka efter jag filmat den typ. Alltså jag sitter mitt i min get ready with me och så ringer telefonen. Så jag går ner i porten och öppnar och det här är vad som jag möts av. Alltså. Är det någon jag känner som tycker om aloe vera dryck? Hojta, för jag har shitloads av dricka hemma nu. Men tack så mycket Nova aloe vera för att ni förser mig med dryck som typ räcker ett helt år framöver. Så där, nu har jag filmat en get ready with me som redan ligger uppe på kanalen när ni ser den här videon. Har ni inte sett den så kommer jag länka den nere i beskrivningen på den här videon. Vad mörkt det var i mitt rum. Så, där är ljuset. Jag tänker att jag ska sätta min kamera på laddning.
och föra över det jag har filmat. Och sen så ska jag nog slänga ihop videon med en gång. Alltså att jag börjar redigera. För att idag i eftermiddag så ska jag träffa Johanna. Och vi ska ut och fota lite. För att hon har en ny kamera som hon vill lära sig. Typ fota manuellt med. Och jag kan fota manuellt med kameror. Så att jag ska lära henne lite vad jag kan. Men då gäller det att jag redigerar och planerar min video som ska upp idag. Innan jag ska träffa henne. Och jag ska träffa henne om typ 2-3 timmar. Så jag tänkte att jag, medan jag för över allt material som jag filmat, så ska jag fixa ordning lite lunch. Let's see what we're gonna make for lunch. Jag köpte de här igår. Vårrullar med grönsaker. Och nu ska vi testa 225 grader. 12 minuter. Så här ser de ut. Det ser ut som varrullar man köper på en sträng. Så. Here's the spring rolls. Och vi stoppar in dem i ugnen. Det kan ju bli lite tråkigt med bara varrullar. Så jag kokar lite här kvar. Så nu väntar vi bara på att maten ska bli klar. Alltså jag är jättenöjd med sminkningen som jag gjorde. Ni har ju redan sett den på nära håll i den andra videon. Men jag gillar den här kombinationen av typ vinrött och orange. Oh, do you hear that? That's the sound of deliciousness. De var jättefina. Kolla! 12 minuter i ugnen. That's how you do it. Jag köpte de här på Lidl för den som undrar. Så här ser det ut. Så jag har lite soja till om jag vill ha det. Vårrullar, citrusås och lite härkvär. Så nu ska jag ta lite vatten. Och sen äter vi för att jag är så hungrig. Mm. De är goda. De är jättegoda. Men jävlar vad varmt det är inuti. Jag spelar in den här videon samma dag som jag publicerar den. Kan vi diskutera att klockan är 16:55 och det här är första kaffekoppen jag tar idag. Nu har jag redigerat klart och koll på att spara ner filen på min dator. Och gud vad skönt att sträcka på sig. Och nu är Johanna snart framme så jag ska strax åka och hämta upp henne med bilen. Och sen så ska vi åka och fota. Och sen ska vi äta sushi. Fan vad gott. Nu har jag plockat upp Johanna och vi har åkt till ett ställe som heter Hågelbyparken. Här är Johanna. Hej, hej! Guess the favorite color. Blå. Och vi är ute på fototrip. Så jag ska lära Johanna. Jag vet ju dock inte hur din kamera fungerar. Nej, men du har ju bättre koll på kameran än vad jag har. Jag ska lära dig allt jag kan. Jag köpte en ny kamera för kanske en månad sedan och jag är fortfarande inte helt nöjd, men det är en jävligt bra kamera, säger de i alla fall. Så att, ja. Men så är det ju med alla kameror, att alltså, de så funkar bra om man köper auto, men det blir alltid lite extra om man kör manuellt. Mm. Och ja, det är det jag försöker lära mig nu, att köra manuellt. Ja! Det är lite läskigt, man vet inte, ibland blir det en skitbra bild fast den är typ för mörk eller för ljus eller... I know the feeling. Så här ser det ut, Hågelbyparken. Mm. Vi läste precis att det är brunch här på helgerna. Och det var en hel hög, så här, typ sånt här lager med våfflor och bär och grädde. Och jag bara, I'm coming. Ja. Alltså vi kan ju lika gärna börja med en gång. Alltså jag vet inte om djuren är ute. Det är en sån här 4H-gård här. Nej, just det. Men. Där kommer en anka i alla fall. Well, we have ducks. Oh, well, man lär ju inte se den i kameran. Åh, ni vad gulliga. Ja, det är jättefina miljöer här. Det är så att som typ en kanon. Ja, men det är det. Finns massa djur här. Så att vi ska se vad vi kan fota. Häng med! Du som lät så gullig som ropar på oss. Den här låter som en anka. Ja, den som låter jättegullig.
fin. Nu har vi lämnat djuren. Och de våran... skrek. Ja, de skrek verkligen och bara nej! Nej! Lala, ge oss mat. Nu ska jag visa Johanna ett litet smultronställe. Är det någon bakom oss? Ja, det är en som fuck vad rädd jag blev. Nej, cykeln han kommer på skidor. Det är aldrig för tidigt att vara ute och skida, mina vänner. Vi ska i alla fall se en cool liten hideaway som jag inte tror många vet om. Det här var lite creepy. Privat. Woohoo! Let's do this. Och innan ni säger någonting annat, jag är medveten om att stängslet är borta. Men det inre barnet i mig ville klättra, så jag klättrade. Här kan vi nog ta en hel del bra bilder. Okej då. Eftersom det är mörkare här inne. Vi ska ha lite ljusare. Exakt! Det är inte svårare än så. Det tror jag. Det blev jättemörkt. Alltså. Vi är i alla fall hemma nu. Och vi har beställt sushi. Wow, så himla gott. Och vårrullar. Jag vet att jag åt lite lunch, men de är så goda. De blir jätteljusa. Nu ska lära Johanna fota inomhus. Det är ju inte så... Det här är... Alltså Sara är min räddare i nöden. Jag skojar inte. Lukten av bensin kan ju vara det bästa som finns. Och nu är det dags för mig att rulla hem. För om ni inte redan förstod så har jag varit och lämnat Johanna. Nu är jag hemma igen och jag tänkte att jag ska kolla igenom bilderna som jag och Johanna har tagit. Och så ska jag nog bara krypa ner i sängen snart för jag är jättetrött. Och jag har en lång dag framför mig imorgon. Jag ska bland annat jobba på en väldigt speciell video som jag gör för min skull. Men mest för er. Det kan ändå att vi firar någonting speciellt. Någon siffra som vi möjligtvis når väldigt snart. Är det så att du och jag någon gång har träffats och tagit en bild tillsammans? Eller att ni har något filmklipp? Eller att du har något filmklipp tillsammans med mig? Skicka jättegärna det till mig på sarasongbird.kontakt@gmail.com. Min mailadress finns nere i beskrivningen. För ja, om ni vill vara med i den här speciella videon så får ni jättegärna maila bild eller video till mig. Ja. Tack så mycket för att ni har kollat på den här videon nu. Och så ses vi i nästa video på torsdag. Hejdå!